Veldig målmedveten og en riktig fighter, som man sier. Jeg tror jeg er ganske snill også. Naim Terbunja föddes i Kosovo, kom till Sverige när han var 7 och började boxa som 14-åring. Som junior vann han det mesta, men så har han det också i blodet. Både pappa och storebror är gamla boxare. Nu sätter han OS-formen tillsammans med Sveriges andra OS-boxare Kennedy Katende från Sundsvall. Och han gör det hemma i Linköping igen, efter några år i Djurgården. Nej, det var ju här jag blev en bra boxare och jag ville visa att jag är tacksam för att Örjan hade gjort mig till en bra boxare. Och det är i Linköping jag känner mig hemma liksom. From Pristina, Albania, introducing Naim Terbunja! Det är framförallt viljan och att kämpa, men också så är jag väldigt taktisk av mig och jag kan lägga upp taktik som gör det väldigt svårt för motståndare. Om man kollar dem jag förlorat mot dem igen, jag har aldrig förlorat mot dem igen. Jag vet att det är väldigt tufft och det är mycket beroende på lottning och så, men kommer jag inte hem utan en medalj så är jag inte nöjd. Så är det. Går det bra i OS hägrar proffskarriär i Tyskland eller USA. Tar man en medalj i OS så blir det miljonbelopp direkt och gör man inte det så blir det inte det. Om det inte går bra i OS, vad är planerna då? Jag ska råna en bank. Nej, nej, jag satsar nu till London 2012.